Okej, dags att sätta igång. Vecka 5, föreläsning 2. Vi ska börja med lite grann Jamboard. Beskrivning av hur man hanterar när någonting nästan men inte riktigt är en homomorfi. Så låt oss gå över dit på en gång. Så det här handlar alltså om första exemplet här på att fixa någonting som är nästan en homomorfi. Handlar om eval prim som står i mitten av den här lilla figuren. Så det jag försöker skriva ut här är ett diagram, ett typdiagram. Först och främst som säger att om vi har en eval-funktion från syntax till semantik. Det här råkar då vara vår traditionella funexp och semantiken som funktioner mellan reella, från reella till reella. I så fall så kan vi ta oss från syntaxen till semantiken med en eval-funktion. Eller så kan vi välja att derivera och komma till en syntaxträd för derivatan. Och sen anropa samma eval och komma till semantiken. Vi kan alltså först gå till funktionen och sen derivera. Eller först derivera syntaktiskt och sen evaluera. Och det är tänkt att den här funktionen eval-prim ska göra båda dessa saker. Man kan definiera den matematiskt på det här sättet. Det vill säga om vi först översätter till semantiken och sen tar den matematiska derivatan. Eller om vi vill göra det i Haskell eftersom den här stora D inte kan implementeras. Så kan vi göra det åt motsatt håll. Nämligen att först derivera syntaxträdet och sen göra om det till en funktion från R till R. Och som vi noterade på någon tidigare föreläsning så är eval-prim inte en homomorfi. Och att det betyder att det inte är en homomorfi från funexp till RTR betyder att något av kraven inte uppfylls. Så ett av kraven på att den ska vara en homomorfi från hela funexp är att den ska vara en homomorfi från MUL, syntaxträdets multiplikationskonstruerare, till någon slags multiplikation på semantiksidan. Så notera att det räcker inte att visa att den inte kan översättas till det som man förväntar sig här. Alltså gånger på funktioner. Utan vi visar någonting starkare än så. Vi visar att det existerar inte någon implementation av MUL på den här semantiktypen. Och att visa att det inte existerar en sån är inte så svårt som det kanske låter, men det är en viktig detalj där att om man har bara visat att inte produkten på funktioner uppfyller det så har man ju fortfarande en gnagande misstanke att kanske det finns en annan klurig funktion som kan lösa det. Men som vi har sett exempel på tidigare med isPrime och evalPrim eller derive så finns det funktioner som inte är homomorfier och då måste man hantera det på något sätt. Så hur fixar man nu det här problemet att någonting är nästan men inte riktigt en homomorfi? Jo, om vi går till nästa bild. Den lösningen som vi hade där var den som använder, ja, som jag skriver här längst upp först då, solve it by tupling. Så det är ena tekniken. Och det här är typ repetition. Den säger att om vi vill beräkna eval prim så kommer vi i alla fall i multiplikationsfallet att behöva tillgång till inte bara funktionen utan eller inte bara funktionens derivata utan också funktionen själv. Och det betyder att om vi gör ett par istället som innehåller både funktionen och dess derivata. Det vill säga vi låter eval d ta ett syntaxträd till två semantiska värden. Ett par av först funktionen och sen dess derivata som hör ihop. Då kan vi faktiskt implementera så att eval d är en homomorfi. Från syntaxen till par av semantiken. Så vi har alltså kombinerat ihop kan man säga två funktioner. Eval och eval prim till den här eval d. Eval double kanske något sånt. Och det intressanta då, det som är rött här är det som inte är en homomorfi, det som är grönt är en homomorfi, att vi kan få ut eval prim genom att först beräkna en homomorfi och sen ta andra komponenten. Så att vi kan dela upp
beräkningen så som vi vill och sen bara i allra sista steget klämma ur oss att det är faktiskt bara den andra komponenten vi vill ha. Så den är ett sätt, det här tupling är ett sätt att lösa när någonting är nästan men inte riktigt en homomorfi. Här har vi ett annat exempel på någonting som är nästan men inte riktigt en homomorfi. Och det är funktionen degree. Ni kanske minns att i definitionen av polynom som vi tittade på i veckan tidigare så stod det att graden av ett polynom, the degree of the polynomial, är n för alltså den exponenten på den högsta potensen av x i polynomet. Men i den definitionen står det att the degree of the zero polynomial is not defined. Så att om man nu vill göra det här lite mer konkret och försöka se vad stöter vi på problem och vad är det vi egentligen menar. Så först och främst kan vi konkretisera och säga att vi låter oss säga att ett polynom är en lista av, representeras av en lista av reella tal som är koefficienterna. Jag lägger till också det här kravet without trailing zeros. Det vill säga om jag har ett polynom så ska jag inte lägga till, jag ska inte göra listan onödigt lång genom att lägga till nollor efteråt. Jag kan inte fånga det i Haskell-typen, men jag kan ha det som ett krav så att vi inte får en onödigt komplicerad funktion. Och om man har det som krav, det vill säga att den här listan AS här, dess sista element kommer inte att vara noll, det där med without trailing zeros, då kan vi beräkna graden i det här fallet enkelt. Vi kan använda length av AS. Man kanske undrar, är det length av AS här eller är det length av AS plus 1? Men det är faktiskt, om man testar det på något exempel, så ser man att om listan här har längd 1 så är den listan bara ett konstant polynom. Det vill säga för att den ska få grad 1, vilket är någonting som har ett x-term med också, så måste listan ha längd 2. Därför så har jag alltså kopplat bort a1 här och bara kollat längden på svansen på listan. Alltså längden på listan är graden plus 1. Okej, så här är det längd av AS och då är det frågan, okej, om det är längden på den här listan, alltså om det är längden på hela listan minus 1, så kan man ju fråga sig, är graden av det tomma polynomet, är den minus 1 då? Ja, minus 1 är ju lite besvärligt med den här typen, för notera att vi har sagt att resultatet av funktionen degree ska vara ett naturligt tal. Men låt oss säga att vi antar att det finns ett sånt där naturligt tal. Vi kallar det för z som är ja, nollfallet. Det är alltså översättningen av degree från ett nollpolynomet. Så om vi antar att det är ett tal z, frågan är vad är det för krav som detta z måste uppfylla? Jo, alltså kravet som man informellt brukar ställa på gradtalet av ett polynom är att om man multiplicerar polynom så ska det betyda att man adderar gradtalet. Det här är lite grann som logfunktionen, logaritmen. Om man multiplicerar två tal och sen tar logaritmen av det så ska det vara som att ta logaritmen och addera logaritmen. Så låt oss testa vad som händer om man skriver ut det här. Så vi vill att degree, nu försöker jag alltså bara skriva ut vad H2 säger. Degree av mull P av AS och BS ska vara samma som degree av AS plus degree av BS. Och det här ska gälla då, det kan vi se här, för alla AS och BS. Och så fortsätter det där. Så om det här ska gälla för alla AS och BS så kan vi ju välja att sätta AS eller BS lika med den tomma listan. Bara för att testa. Så låt oss då säga att vi sätter AS lika med tomma listan. Och BS så kan vi ta något polynom av grad n. Till exempel
Om den har 0, 0, 0 och så vidare och sen en etta längst bort. Och den här har längden n plus 1. Kom ihåg att den första termen här är den konstanta termen. Så om listan har längden n plus 1 så har det här polynomet som representeras av bs grad n. Så det betyder att i den här ekvationen så säger vi att degree av as, den är lika med z. Alltså det som vi har gissat att det måste vara ett heltal, så vi använder heltalet z där. Och vi vet att degree av bs här borta, vi har valt bs så att degree ska bli n. Så här är det lika med n. Och då är bara frågan, vad är degree på vänstra sidan? Vad är det här värdet? Jag får lägga en liten sån där avskiljningsstreck här. Ja, är det någon som har något förslag på om vi ska multiplicera AS och BS, vad vi borde få för resultat? Så notera att MullP här är en operator jag antar existerar för att kombinera listan på koefficienter. Är det någon som har ett förslag på vad MullP av AS och BS borde vara? Så alltså degree av vad? Notera att jag alltså valt specialfallet här att AS är tomma listan och BS är den här. Tomma listan, ja precis. Så att om jag multiplicerar den tomma listan, alltså polynomet som överallt är exakt 0 med vad som helst, så bör jag rimligen få 0. 0 gånger x är lika med 0. Så att visst, det ska stå tomma listan här. Parenteserna där var lite onödiga. Och det här i sin tur då, vad är det här lika med? Degree av tomma listan. Jo, det är ju det som vi skrev här uppe, nämligen z. Så om man sammanfattar det här så har vi sagt då egentligen att för alla n är z ett sådant tal som är lika med z plus n. Till exempel, det alltså medför som ett specialfall då att n är lika med n plus 1. Sorry, tvärtom, z är lika med z plus 1. Ja, det inser man ju ganska snart att det existerar inget heltal som uppfyller den här ekvationen. Alltså inte någon av de här ekvationerna. Alltså om just n råkar vara 0, då är det okej. Men det ska gälla för alla n det här. Så att uppenbarligen är det någonting som är problem. Så här har vi ett till exempel på någonting som är nästan en homomorfi, men inte riktigt. Och förutom tuppling, alltså att göra en par av funktioner som vi såg på förra exemplet, så finns också möjligheten att begränsa domänen. Alltså begränsa polynomen. Om det är så att vi av misstag har representerat lite för mycket värden så kanske vi vill ta bort ett värde. Så till exempel skulle vi kunna säga här, ja men degree, den är definierad för alla polynom utom nollpolynomet. Det skulle innebära att vi stryker över i det här fallet. Vi liksom säger att nej, degree av tomma listan, det är inte tillåtet. Det här är inte ett polynom. Men det är ganska besvärligt att räkna i den världen. För som vi sa förut, man förväntar sig vissa räkneregler. Som till exempel att p plus 0 är lika med p eller p gånger 0 är lika med 0. Då vill man ha nollan där. Man vill ha ett polynom som faktiskt motsvarar nollan. Så att det exemplet, den här idén att begränsa sin domän är inte särskilt lyckat i det här fallet. Och då finns det ett annat sätt och det är att utöka sin kodomän, alltså den målet. Istället för att bara ha naturliga tal här så får vi lägga till ett till tal. Nu tror jag får
Hoppa över en bild, för jag har redan fyllt i det som stod här. Så här är då minskat ner en aning det exemplet som vi hade så här långt. Degree, och så hittar det där zetat. Och vi har kommit fram till att den här ekvationen måste uppfyllas. Och då kan man fråga sig, kan vi låta zeta vara minus oändligheten? Så varför minus oändligheten? Jo, för att om det skulle vara minus oändligheten, så den rimliga räkneregeln är att minus oändligheten plus 1, det är fortfarande exakt minus oändligheten. Så att den verkar informellt sett uppfylla den egenskapen som man vill. Men nu vet vi att minus oändligheten är inte ett naturligt tal. Så att vi kan inte behålla typen n här. Men vi kan prova att hitta på en egen typ m. Och i första steget är det ju ett frågetecken här. Kan vi lösa det? Så vi börjar med att se vad vi behöver av den här typen m. Så det vi behöver är en konstruerare som vi kallar för negative infinity. Den har typen m. Det är alltså ett värde som vi bara helt ur luften uppfinner. Och sen i övrigt, om det inte är minus oändligheten, ja, då är det ett number, alltså ett tal. Och där tar vi ett vanligt heltal och bäddar in det. Så att alla möjliga värden av typen m är egentligen heltalen plus negative infinity. Och det betyder att om jag uppfunnit den här typen m, ja, då kan jag ju definiera en variant som jag nu kallar för deg, för kort för degree, där den tomma listan har graden just negative infinity. Och alla andra listor så går jag tillbaka till min vanliga beräkning av degree och bäddar in dem i konstruerarens num. Så direkt om jag har ett värde av typen m så kan jag avgöra, är det minus oändligheten eller ett vanligt tal, a number. Nu är det så att den här typen som jag hittade på, som jag kallade för m, den finns, kan man väl säga, i en väldigt närliggande form redan inbyggd i Haskell. Och den kallas för maybe. Då är den polymorf, så att jag kan skriva här istället för m, maybe n. Alltså det kanske returnerar ett naturligt tal. Och konstruktionen här är generell. Att om jag har en funktion som inte alltid fungerar, det kan vara ett felmeddelande eller något liknande, så kan jag använda maybe-typen. Och de två konstruerarna är nothing, motsvarande negative infinity, och just, som motsvarar den här num jag kallade den på förra. Orsaken jag går till den här typen är att det är ofta som man stöter på behov av att lägga till just ett värde. Så det som är värt att notera är att om jag nu har gjort om resultatet från degree till en annan typ, så betyder det att den här homomorfin jag ville ha till addition kan inte längre använda vanlig addition. Utan jag måste addera den här typen maybe n. Jag bara skriver mn som kortform här. Så mn till mn till mn. Där behöver jag definiera vad den är. Så hur adderar jag egentligen polynomsgrad? När då polynomsgrad är en mer generell typ än förut. Så om det råkar vara just i båda fallen, då är det vanlig addition. Men när det inte är just, när vi har någon slags minus oändligheten med, då måste vi göra någonting annorlunda. Sen har jag tydliggjort här på vänstersidan också att det zetat som jag hade i definitionen av degree förut, det har jag nu satt till mn. Och mn, av typen mn, och det värdet jag har är då nothing. Så det är lite svårläst att nothing här står för minus oändligheten. Men det är samma typ av problem som att den tomma listan står för, alltså tomma listan här står för nollpolynomet. Så ibland så att arbeta med så kallad abstrakt syntax här gör att man måste någonstans antagligen kommentera och förklara. Vad menar man med notationen nothing här? Och vad menar man med tomma listan och sånt? Så, men i alla fall, om vi nu försöker gå vidare att definiera den här funktionen addition, så jag kommer att definiera den med hjälp av en hjälpfunktion, opMaybe. Så först kan vi titta på typen här. Så den här funktionen tar en operator från A till A till A, och så gör den om den till en operator från maybe A till maybe A till maybe A. Så jag har en binär operator och jag ger ut en binär operator.
Och det betyder, om jag nu antar att den funktionen finns, så kan vi faktiskt redan fylla i vad definitionen av plus med ring borde vara. Någon som har ett förslag på vad som ska stå här? Så jag försöker alltså delegera jobbet med att göra om en operator. Ja, här har vi ett förslag. Det tycker jag låter bra. Ska vi se. Op, maybe, av plus. Så jag skickar in vanlig addition här. I det här fallet faktiskt addition av naturliga tal. Och så får jag ut en operator som har typ mn till mn till mn. Maybe naturliga tal. Okej, det var precis det jag hade förväntat mig. Då är det frågan, hur definierar vi den? Och det finns för varje värde, först och främst, det finns ett första argument till den här op maybe och den kan jag bara kalla för op. Det är alltså värdet av typen a till a till a. Och sen finns det två stycken värden av typ maybe a. Där finns det egentligen då fyra möjliga varianter. Det kan vara nothing eller just i båda de positionerna. Men vi börjar med det enkla fallet. Alltså vi har just A. Jag kan kalla den X istället. Just X och just Y. Det här är alltså exemplet när vi har fått ut ett gradtal från båda. Och båda två är naturliga tal. Vad kan vi göra på högersidan? Någon som har ett förslag för vad som ska stå efter likhetstecknet på den här raden? Just x plus y. Ja, just op x y. Jag tar det första förslaget där med op x y. Så att i det konkreta fallet när vi anropat den med plus så kommer det ju vara ett plus. Men i det generella fallet vi har just här så är det då först just. Eftersom vi måste välja en konstruerare och det är antingen nothing eller just och det är svårt att använda nothing här. Och sen har vi en operator som vi kan mata in x och y till. Så här har vi då exemplet att man har två väldefinierade värden av typ A och vi kombinerar dem med den här operatorn. Och sen sa jag att det finns tre fall till, totalt fyra fall. Men vi kan förenkla de här fallen och säga att det finns en operator, det finns någonting och det finns någonting. Men i alla de här tre fallen så är minst ett av argumenten nothing. Och då är det inte självklart vad högerledet ska vara. Så då måste vi tänka efter vad är det vi vill att det ska vara för att våra lagar ska gälla. Våran homomorfi, om ni minns, så hade vi det här kravet. Att z, det vill säga nothing, ska vara lika med z plus n. För alla n. Så för att den lagen ska gälla så har vi faktiskt bara ett möjligt val för högerledet här. Någon som föreslår något? Nothing, precis. Det låter som att vi har inget val, men nothing är vårt val. Så kom ihåg att nothing här stod för minus oändligheten. Och det vi säger då är att om vi adderar minus oändligheten till vad som helst så ska vi få minus oändligheten. Så att om det här inte är just eller om det här inte är just så är det nothing vi ska få ut. Det här är inte en självklar regel. Den fungerar i det här fallet med degree. Men det skulle kunna vara att vi vill säga att vi har det här fallet just x och sen nothing. Det kanske skulle vara så att vi ville returnera just x här borta.
Det beror lite grann på vilken slags lag eller regel man vill ska uppfyllas. Men i det här fallet så är det den här definitionen som vi behöver. Och den här op maybe här, den är alltså en generiskt återanvändbar funktion som skulle kunna användas i andra sammanhang också. Så jag tror vi kan gå till där jag hade försökt sammanfatta det. Så sammanfattningsvis för den här delen, i det fallet att vi behöver fixa en nästan homomorfi som har ett problem i vissa värden där man har egentligen en partiell funktion. Så partiella funktionen här var funktionen degree som stod i definitionen av polynom, att den inte är definierad för nollpolynomet. Ja, istället för att säga det så kan vi säga att ja, men vi gör den definierad. Vi returnerar maybe där nothing markerar de punkterna som den enligt mattedefinitionen var inte definierad. Så vi uppfinner ett nytt värde som representerar minus oändligheten i det här fallet. I ett annat sammanhang kanske den representerar noll eller representerar plus oändligheten eller vad som helst. Vi definierar en operator för det nya värdet. I det här fallet op maybe. Men som jag nämnde sist på förra sliden också, vi måste också kolla att lagarna uppfylls. För det är inte självklart hur den här operatorn ska bete sig i fallen när det bara finns, när det finns någon nothing involverad. Men den generella idén att moderera partiella funktioner som en funktion från A till maybe B, det är alltså egentligen kan vi väl säga att om man har A till B, om det här är ett sätt att modellera en partiell funktion, det vill säga att försöka ljuga och säga att den alltid returnerar ett B, så är det bättre då att ge den en typ som returnerar en maybe B. Sen kan det bli lite osnyggt eftersom man då på väldigt många ställen behöver sätta in ett just eller ett nothing. Så normalt sett så kommer man ändå att ibland vilja arbeta med partiella funktioner. Men man får vara väldigt försiktig med det för att mycket av det vi pratat om vissa funktioner ibland inte ger ett svar så kan det vara ganska förödande för att få korrekthet i sina implementationer. Okej, så det här var ett annat sätt att fixa en homomorfi. Vi pratade om tuppling som ett sätt, om det här med att ta bort något värde från A, från den här typen som är ett annat sätt. Och det här tredje sättet då är att lägga till ett värde på B-sidan. Okej, nu går vi vidare till den spännande utökningen från att kunna göra ringoperationer, alltså 0, 1, addition, multiplikation och minus, subtraktion, till att också kunna göra division. Så man kan fråga sig här, för ett visst AS, existerar det något BS som man multiplicerar dem med varandra ger 1? Så normalt sett med polynom så fungerar inte det. Men om vi tittar på en mer generell form som kommer titta på som heter då power series, potensserier. Så om vi har ett BS så att det här villkoret gäller, ja då har vi definierat i princip 1 genom x. Alltså 1 delat med AS är lika med BS. Och motivationen varför vi skulle vilja definiera 1 genom x är att vi vill ofta definiera division. Alltså x delat med y. Och vi kan definiera division om vi har multiplikation och det som kallas för recip, den här för att ta inversen. Så att x gånger och så den envariabelfunktionen, recip, som beräknar just 1 genom x. Så att de närmaste sliden kommer jag att prata om den här argumentsfunktionen recip som en enklare form av division. För att det inte ska bli för mycket att få plats med. Och dess specifikation är att 1 genom AS har värdet BS om AS gånger BS är lika med 1. Och varför säger jag att det här specificeras så? Jo, för att vi antar att vi redan vet hur vi gör med multiplikation. Och vi vill härleda, vi vill resonera oss fram till hur vi ska göra med division från det här kravet.
Orsaken jag skriver one här, one istället för en etta, är bara för att hålla reda på att vi arbetar här i en typklass som brukar kallas för ring, som har då, som inte behöver vara just heltal. Det kan vara polynom eller det kan vara funktioner eller motsvarande. Men den generella specifikationen av funktionen recip är att den ska vara den multiplikativa inversen av AS. Det vill säga det talet BS som multiplicerat med AS ger 1. Okej, okay. Så här, det enda jag egentligen har gjort från förra sliden till den här är att jag har lagt till A kolon framför AS här. Och varför? Jo, faktum är att recip av den tomma listan, alltså jag kan skriva här ner och sen sudda bort det, recip av det. Ja, då kan man ju undra, vad borde det vara? Alltså 1 genom 0 är ett tal som är svårt att hitta. Faktum är att det här kravet vi har, att multiplikationen ska bli 1, kan inte uppfyllas om AS är tom lista. För vi vet att mull, jag kan skriva det här nere, vi vet att mull av tom lista och BS är lika med den tomma listan. Som inte är lika med 1. Och eftersom det inte är lika med 1 så har inte den här ekvationen någon lösning ifall vi får in en tom lista. Här skulle man kunna säga att ja, kanske vi borde använda en maybe-typ i returen istället. Men det blir väldigt opraktiskt att räkna algebraiskt ifall vi har det. Så därför brukar man istället säga att okej, vi nöjer oss med att recip faktiskt inte är definierad för alla värden. Utan den är definierad för alla utom den tomma listan. Om den är för alla utom tomma listan, då kan vi lika gärna skriva det direkt i mönstret här. Vi vet att den kommer att få in en lista med minst ett element A. Och sen några fler element AS. AS kan vara en tom lista. Och på motsvarande sätt så kommer vi kunna få ut här ett första element B följt av resten av listan som kan vara tom. Men... Och då specifikationen jag har bara fyllt i här att nu är det A kolon AS och B kolon BS som ska bli 1 kolon 0. Så orsaken jag lade till 0 här är att nu har jag bestämt mig att ja, faktum är att högerledet, eftersom vi pratar om listor här, måste också vara en lista av koefficienter. Och den här, eftersom vi nu får lite större polynom så kommer vi anta att den här har formen 1 kolon 0 kolon 0 kolon, ja, så många nollor som vi nu behöver för att få ekvationen att gå ihop. Okej. Okay. Innan vi tar det generella fallet så tänkte jag titta på ett specialfall. Så vi tar specialfallet att den här listan A kolon AS är lika med en etta, alltså att konstanttermen är 1. Och sen listan som är bara ett element lång som består av koefficienten minus 1 framför x. Så vi har alltså minus x. Så någonstans, eftersom jag ska räkna ut vad recip är, så det jag försöker beräkna här är 1 delat med 1 minus x. Okej, okay, så hur kan jag beräkna 1 delat med 1 minus x? Ja, vi vill... Jag kan ta steg för steg här. Vi vill uppfylla specifikationen. Och vi vet redan att vi har implementerat vår multiplikation på listor av koefficienter. Så att om man gör eval så ska det vara vanlig multiplikation av polynom. Eller reella tal faktiskt. Och om man skriver ut den här... H2, så säger den att eval av mull av två listor på ett visst punkt x. Notera att eval ger en funktion ut. Den ska vara lika med, eller den är lika med, eval av den första listan på x gånger eval av den andra listan på x. Och då kan man fråga sig, okej, vad är de här värdena? Och det har jag skrivit upp här uppe. Vi har definierat A kolon AX, AS i just det här exemplet på ett sådant sätt att det är 1 minus x. Och bara för att få lite kortare att skriva så kan vi kalla den här för Q. Så nästa steg
så har jag bara bytt ut det här mot 1 minus x och det här uttrycket mot min nya namn q. Q är alltså ett reellt tal bara. Okej, här använder jag vanlig distributivitet, alltså jag multiplicerar in 1 minus x, jag multiplicerar 1 med q och minus x med q, så jag får det här uttrycket i slutändan. Så varför har jag beräknat det? Jo, för att jag vill använda den här lagen för att försöka lista ut koefficienterna i BS. Och jag har då, för att kunna få en ledtråd på hur jag ska beräkna dem, så har jag använt eval för att komma till den semantiska sidan, vanliga reella tal, och beräknat vänsterledet till detta. Då är det frågan, vad är eval av högerledet? Så vad är eval av 1:0 i x? Om det nu är reella tal jag pratar om, så 1 är alltså den första koefficienten i listan. Så det här är ju då 1 plus x gånger eval av 0, men eval av 0 vet vi kommer att vara 0, så x gånger 0, alltså bara 1. Så jag kräver alltså att det här uttrycket q minus x gånger q ska vara lika med 1. Det är det som den här specifikationen säger. För att jag ska veta vad jag har, för att jag ska ha beräknat rätt koefficienter i den här listan, så måste den här lagen uppfyllas. Alltså om jag sammanfattar det, q minus x gånger q ska vara lika med 1. Notera att den här likheten på den semantiska sidan handlar bara om likhet mellan reella tal. Men vi vet att det här representerar polynom, så att vi kan börja titta på polynomens koefficienter. För det är det som den här listan egentligen handlar om. Så om vi nu ansätter att vi ser att den här B-listan, den består av B0, B1, B2, B3 och så vidare. Då har vi det här uttrycket som vi sa, som vi kallade för Q, som var alltså eval av BBS. Vi vet att det eval gör är att den tar B0 plus B1 gånger x upp till 1 plus B2 gånger x upp till 2, B3 x upp till 3 och så vidare. Så nu har jag försökt skriva upp den här ekvationen, alltså att den här är lika med 1, har jag försökt skriva upp här i lite tvådimensionellt format. Och vad har jag gjort här nere? Jo, jag har multiplicerat hela q med x. Eller jag har multiplicerat det med minus x, som vi skrev här. Så det här första raden är q. Och sen är det q gånger minus x. Det som händer då är att x-koefficienten, alltså x-potensen, ökar med 1. Så jag har ingen konstant term längre i den här delen av polynomet. Jag har b0, eller minus b0 gånger x-termen. Du vet, q här är ju lika med b0 plus och så vidare. Så att minus x gånger b0, det är den första. Sen har jag minus b1 gånger x kvadrat, minus b2 gånger x3 och så vidare. Minus, minus, minus. Och högerledet som vi sa var bara 1. Ja, polynomet 1. Det är 1 plus 0 gånger x plus 0 gånger x kvadrat plus 0 gånger x upp till 3 och så vidare. Och orsaken att jag skriver det så här tvådimensionellt är att jag kan nu läsa av koefficientekvationer. Så vi vet att polynom är lika bara om alla koefficienter är lika. Så då försöker jag läsa ut här till höger ekvationerna. Och den första ekvationen är ju enkel och trevlig. B0 är lika med 1. Det kan vi ju definitivt uppfylla. Nästa är B1 minus B0 är lika med 0. Och sen är det B2 minus B1 är lika med 0. Och så vidare. Och som ni kan se, alla de här ekvationerna är på precis samma form. Det är hela tiden indexet här och indexet här är ett steg ifrån varandra. Vilket gör att även om vi nu har ett väldigt stort, faktum är oändligt, ekvationssystem,
Så det är ändå väldigt lätt att lösa rent algebraiskt. Vi vet att B0 är 1. Om B0 är 1, då måste B1 också vara 1 för att det här ska stämma. Om B1 är 1, då måste B2 också vara 1 för att den här ska stämma och så vidare. Så vi får en oändlig lista av ettor som lösningen. Och nu kanske man känner sig lite sådär insnurrad i ett hörn och undrar vad vi håller på med. Så man kan zooma ut igen från syntaxarbetet till semantiken. Så det vi har gjort egentligen är att vi beräknat recip av listan 1 minus 1, vilket var representation för polynomet 1 minus x. Och vi har fått ett svar att det är inte ett polynom, men det är en potensserie. För ett polynom har alltid en ändlig lista med koefficienter. Men med samma datatypsdefinition, om vi bara gör listan oändlig, så får vi någonting som kallas för formella potensserier. Och det vi säger här egentligen då är att 1 genom 1 minus x, det är summan av bi gånger x upp till i, där bi alltid är 1, det vill säga oändliga summan av x upp till i. Så vi har alltså med hjälp av lite resonemang och de här reglerna på polynomkoefficientlistor kommit fram till ett sätt att beräkna det här som då potensserier i Haskell. Ja, vi har inte testat att det funkar i Haskell, men ni får tro mig. Och det enda man behöver notera här då att den här summan som vi har skrivit på högersidan, den kallas för en formell potensserie eftersom den här summan inte alltid konvergerar. Det beror på vilket x vi skickar in. Det är alltid möjligt att skicka in x lika med 0. För om x är 0, då blir alla de här termerna 0. Ja, utom x upp till 0 då som blir 1. Men om x inte är lika med 0 så beror det lite grann på hur stort x är, om den här summan konvergerar eller inte. Till exempel, det klassiska exemplet är x är lika med 2. Alltså då har vi ju vänsterledet. 1 genom 1 minus 2 är lika med 1 genom minus 1 är lika med minus 1. Helt okej. Okay. Men högerledet, det här är då inte lika med summan från i är lika med 0 till oändligheten av 2 upp till i. Jag menar, den är ju 1 plus 2 plus 4 plus 8 plus och så vidare. Så det är viktigt att vara noga med att när vi har kommit fram till en likhet när det gäller potensserier så behöver det inte vara så att den här summan egentligen är definierad. Det beror på vilka x vi skickar in. Man brukar prata om en konvergensradie. Så att för tillräckligt små x tillräckligt nära 0 inom en viss radie från 0 så är den väl definierad. I det här fallet är konvergensradien 1. Så länge absolutvärdet av x är mindre än 1 så fungerar den här likheten. Men så när man går utanför det, till exempel om x är lika med 2, så är det inte likheten gäller längre. Däremot så fungerar den här algebran med koefficienter fungerar. Så att det här uttrycket som en oändlig lista av koefficienter, det går vidare att arbeta med. Och det går att addera dem och derivera dem och multiplicera dem och så vidare. Och det är ett kraftfullt verktyg då för att arbeta med inte bara polynom utan även potensserier. Okej, jag tror att även om det är ett par minuter kvar så är det lagom att ta rast här och så börjar vi om en kvart.